En äng, en åker. Ja, ett gärde. Kan du ju för sig vara på medeltiden också. Ska vi gå ut och kolla? Ja, ja, de lampar här. Var är vi någonstans? Ja, frågan är snarare, när är vi? Ja, vi måste ju få reda på vad det är för år. Det ser ut att vara någon bebyggelse där borta. Ska vi kolla om någon är där? Ska du eller jag knacka på? Knacka på, du. Kom ihåg, vi måste fråga om år. Ja, hej! God kväll, mina herrar. Jag har lite dum fråga bara, men vad är det för år? Mina herrar behagar skämta. 1957! Det är 1957! Ja, kom in, kom in! Tack. Det är den 1 april 1957. Vi är från år 2015, framtiden alltså. Det låter dumt, men... Blev det lite för mycket kanske att dricka efter bio ni var på? Bio? Vilken film då? Det är Marianne Bengtsson, den går nu på biografen här, Royal. Jaha, oj. Vilken film? Ja, det är därför. Det var tvn som jag annonserade om. Telefonerade tidigare under eftermiddagen här och skulle titta på en tv. Nej, vi har inte ringt. Det har vi inte. Vadå på tv? Här har vi det, som sagt. Centrumkommendör. Senaste modellen. Television. Gramofon. Radio. Och inte minst, radiogramofonen. Mm-hmm. Hiffy. Voilà, som de brukar säga. Fantastiskt. Ja, det är ju det. Ja, det stämmer som man säger. Kolla här. Ja, nej. Vi är inte intresserade. Inte intresserade? Vet du närmaste stad? Nyköping, vi går åt det här. Tack, tack. Tack. Tack så mycket. Ja, tack. Det här är otroligt. Vadå? 1957. Ja, vi måste tillbaka med till maskinen. Vi måste komma till rätt tid. Hej älskling! Hej hej! Ja, du hör vem det är. Ja, hejsan, hejsan. Två päron kom in här och sa att de var från framtiden. Två idioter, två vilt främmande kräppjökar kom in här och påstod att de var från framtiden. Jaha. Det var en rolig ämne där. Ja, varför köpte du inte hans tv? Ja, det går inte så bra att styra det här. Jag förstår inte hur vi ska hitta rätt. Det ska vara så. Vi kör vidare till medeltiden helst.